Tack, fru talman. När pappren från Luxemburg öppnades för oss hade vi kanske inte riktigt en aning om hur stort det här problemet var. Men när pappren från Panama landade på Süddeutsche Zeitungs redaktionsbord började vi småningom ana oss fram till hur stort det här problemet egentligen var. Det bästa exemplet på den undersökande journalistiken hittade ni i gårdagens International New York Times. Där finns beskrivningen av hur det här fungerar, hur den här industrin fungerar. Det är skalbolag på skalbolag på skalbolag som sprider sig över hela världen. Av den orsaken tror jag inte att ens en sån specialist som kommissionens nuvarande ordförande riktigt vet hur stor den här lärneiska hydran egentligen är. Det exempel som nämns i gårdagens New York Times beskriver ett fall där mannen som beställde den aggressiva planeringen av skatter betalade 4,5 miljoner dollar för att åstadkomma det här systemet av skalbolag. Och av den orsaken misstänker jag att ingen, vare sig i kommissionen eller i parlamentet, riktigt har en aning om hur stora problem vi står inför. Och varje gång någon nämner skattekonkurrens som en ursäkt för att fortsätta det här, så misstänker jag att de har sina händer i honungsburken. Tack så mycket.